quite. Yes, there's too much attention, so much so that we'll believe he's not guilty of the crime which he's been trying. Vi har en som kan pussas. Nej. Mm. Men bits de inte då på samma gång? Nej, men man får ha staket emellan. Jaha, det fattar jag. Mm. Nu sitter vi här, Pernilla och jag. Och är du björnskötare? Jag är driftsansvarig här. Oj, i parken. Ännu fina, men det är björnparken som du har koll på. Så här, va? Ja. Gillar du björna? Ja. Mette är 5 år och hon är första gångs föderska. Så det här är hennes personliga skylt. Hon är ex. Så om vi visar den här nu. Kommer hon att komma då? Mm. Alla hanar är punkter och alla honor är kryss. Jaha, nu kommer hon här, ser du. Men du, hon är mamma till 3 björnbebisar. Mm. Och det är de som är med där och de är ju vansinnigt trötta. Åh, Jesus. Men det är inget konstigt nu att hon bara... Nej då. Men håll fingrarna på... Ja, skojar du? Åh, vad roligt. Oj, oj, oj. Men man kan inte ta med en sån hem. Det var inget. Det blir nog det inget bra. Att snacka om, va? Nej. De kommer att växa ganska fort. Åh, akta den handen. Och hon är mamma till, hon äter för, märker du att hon äter lite så där istället för sina barn också? Ja. Eller så här, hellre äter jag själv än att se mina barn svälta. Metoden har hon. I honung är det deras bästa grej, va? Ja. För det har man ju läst i böckerna så att honung är det godaste som de kan få. Och det är på sanning också så. Alltså björnar älskar allt som är sött. Hur stort har de här nu då? Just de här har ungefär... Titta! Jäklar, hon är arg på... Ja, Diego. Diego, ja, heter han här. Ja. Vad hade hänt? Om du hade gått in till dem, hade de bitit dig då? Ja, det hade de. Bara stendöd? Ja, allra helst nu när hon har ungar, för då skulle hon nog tycka att jag var ett litet hot emot henne. Äter de djur också? Det gör de, va? Ja, myror. Myror. Är det på riktigt också? Det är inte bara i Djungelboken de äter myror. Nej, på riktigt äter de myror. Färdens käk, kittlar dödsskönt i kistan. Jaha. Och blåbär. Precis. För blåbär, för du vet den här mors lilla Olle-grejen, va? Då gav de ju björnen lingon, säger de ju där. Ja. De äter ju inte lingon, det är ju surt som in i helvete. Ja, det är riktigt. Alltså ni är ju de fina grejer. Jag tror ja, de fick klart. Lite skit så där björnarna, nej. För de äter, ute äter de ju as och vad som helst. Nu är hon på G här. Nu. Vilka söta öron. Fast jag tror hon är lite sugen på honungen. Är det honungen? Mm. Nu jäklar, nu ska vi ge Mette. Och hur gör jag då? Bara med den så? Ja, men precis. Och så håll i skeden ordentligt så att hon inte suger tag i den och drar in den. Ja, vänta, nu ska jag försöka hålla i skeden. Det är därför vi har böjt dem så att man ska ha lite bättre grepp så. Men hur, kan man ge bebisarna lite mat eller bara äter hon? Titta, nu kommer den. Nej, nej, nej. Men mamman, nej! Vad taskig du är, Mette. Hon skiter i er. Hon skiter i fågel. Nu fick de lite här. Har det hänt mycket olyckor här med folk som blivit uppätna av dem? Nej. Aldrig? Nej. Bra, då vet ni det. Det har inte hänt, så att det bara väntar vi på. Ja. Nu är det Diego. Men den här ska vänta oss. Jävlar nu. Jesus! Ja, jag vet inte riktigt hur vi löser detta nu. Nu fick Diego lite korvar, märkte du det? Mette, kom Diego, se vad som händer när du går upp här. Titta! Det är ju inget, han är ju större än vad jag är. Han är ju som en 56-åring nästan, i höjden. Ja, det var en spännande grej. Jag får krama dig lite, det var ju fantastiskt bra. Du var också fantastiskt bra på att mata. Var det så? Helt chockad. Mamman, 3 bebisar, Diego, jättekom som pappa kanske. Vad vet vi? Oj, Jesus. Får jag ta några steg neråt? Ja, för nu är maten slut, Diego. Men han är helt omättlig.